Hej, det är Uitto. Idag ska vi prata om radar. Det som går under, över, nej kanske det som radarn ser. Ja, äker ner. Nu kör vi. Ja, som man sköter i Excel så får man ju träna så man har lite högre kredibilitet. Vet inte om det funkar. Så vi får väl köra så här helt enkelt. Välkommen! Vi ska prata Acconer som sagt inför bokslutskommunikén, rapporten. Och där händer ju otroligt mycket spännande i Acconer. Och det är det vi ska gå igenom idag. Eller vad säger du, Ted? Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconer på många fronter. Ja, det där var ju givetvis taget ur kontext från en presentation som vdn har gjort. Jag kommer tillbaka till det, men titta här. De senaste presentationerna tycker jag att du ska klicka in på och lyssna själv. Det jag gör är att jag försöker sammanfatta det jag tycker är det absolut viktigaste att ha span på. Och det är det här klippet handlar om. Börja med att klicka in på hemsidan OT Analytics och anmäla dig till nyhetsbrevet om du inte redan har gjort det. Då får du fria nyhetsbrev med det senaste i mina portföljbolag. Där då Acconer har en dedikerad sida. Och jag lägger ju upp en massa grafik här som vi kommer också återkomma till i dagens klipp. Med kassautvecklingen och omsättningstillväxt och hur den ser ut även för 12 månader rullande. Jag gör även en analys kring bolagsvärdet över tid. Ja, allt det här finns helt fritt. Men för de följare som vill ha ännu mer material så har jag en premiumtjänst. Och den här premiumtjänsten, där bevakar jag en rad bolag som jag inte är investerad i. Som jag bevakar från sidlinjen. Och jag har också börjat lägga upp en del sådana här YouTube-klipp som bara är för dedikerat till betalande följare. Och det här är för att det är en hobby. Jag lägger otroligt mycket tid på det här. Och då känner jag att min tid skulle vara värt någonting när jag ändå delar. Och är det så att ingen gillar det jag delar, då är det självsanerande. Men om man gillar mina klipp så kan man ju då vara med och stötta min motivation och mina driftskostnader för att köra den här hobbyn. Jag har inget direkt vinstintresse i det här, utan det är en passionerad hobby som jag ändå tycker att min tid och mitt engagemang skulle vara värt någonting. Nog om det. Vi kör igång och pratar Acconer. Ja, och då börjar vi med en recap på vad jag sa i senaste klippet. Ni som har varit med här, ni vet att jag delar ut tummar till vänster, upp och ner. Och efter Q3-rapporten så gick jag igenom 5 olika områden. Titta gärna på klippet om du vill ha min analys av läget efter rapport. Men jag kommer bygga vidare idag på det jag sa då. Och dagens agenda, då har jag slagit ihop vägen mot toppen med Teds gameplan. Kommer gå in på det utifrån vad vi har sett kommunicerats nyligen från bolaget. Jag kommer gå in på min förväntansbild inför rapporten Q4 25 bokslutskommunikén. Och så kommer jag titta på bolagsvärdet för att se utifrån mina bubbeldiagram hur bolaget ligger värderat för stunden och vad det också kan innebära framåt. Så det är tanken med dagens klipp. Så vi kör igång på en gång. Det här med vägen mot toppen, A1 och A2, bananer i pyjamas har jag skämtat om tidigare. Jag har svårt att komma från det skämtet när det är B1 och B2 det handlar om. Ja. Teds gameplan. Jag har slagit ihop de här två för jag tycker att de börjar komma samman. Vad menar jag med det? Jo, det jag menar är att innan så pratade jag om ur ett produktperspektiv med A1 och A2. Hur ska man då nå den här försäljningen som man har haft ambitionen till? Samtidigt som vi fick en ny vd. Han har ju suttit lite mer än ett och ett halvt år ungefär. Och han hade ju en gameplan när han kom in. Och då har jag haft lite span på hur väl den gameplanen exekveras. Nu tycker jag att den här vägen mot toppen och den här gameplan som Ted har haft, att de börjar forma sig till att vara en gemensam fråga. Och det är väldigt positivt tycker jag, att jag kan slå ihop de här två. För vägen mot toppen och Teds gameplan, det handlar ju om att dels ha en roadmap för varje applikationsområde. Det var ju någonting som han införde när han kom in som ny vd. Att det var
inte strukturerat ur ett portfölj- och produkt- och roadmap-perspektiv hur man skulle ta sig till marknaden. Så fokuset har ju blivit mycket, mycket större på de industrivertikaler eller områden som man nu har, de här applikationsområdena som man driver. Och där alla de här enskilda industrivertikalerna eller applikationsområdena kan bära bolaget till positivt kassaflöde. Och dessutom har vi en växande TAM. Det här tycker jag är väsentligt viktigt just nu att se exekveringen i det. Och tidigare har jag pratat lite grann om att den här första generationen A111, att den ligger med en massa produkter i lager som inte skeppas. Alltså många i lager, låg efterfrågan. Så det är frågan om det är så eller om vi har sett några affärer också på A111 och att det här lagret töms. För A121 har gått lite långsamt, men den ser ut att lossna nu. Samtidigt som det kommer en ny generation av radar då med A212 som den heter, har fått namngetts nu. Vi har sagt A2 innan, nu heter den A212 i någon första versioner. Och här har vi de första designwinsen och mer kommer. Och sen har jag pratat om huruvida kassan räcker. Så vi ska gå in och titta på den här roadmap-arbetet. Och så ska vi titta på om då kassan ser ut att räcka och vad som vi har framför oss. Det är tanken. Och för att förstå affären, läs på. Det här är en väldigt kort summering. Att bolaget har ju då genom det här roadmap-arbetet identifierat 5 områden där man tror att man kan driva stora volymer av den här radarn. Och då handlar det om cargo tracking, det vill säga containrar ute på haven. Så finns ett intresse nu för att se att de inte har varit öppnade, människosmuggling eller att man vet var de är när de kommer fram. Det finns massa goda case på hur den affären kan drivas fram. Level sensing har ju haft genombrott 2025. Här kan man då mäta nivån i tankar och det finns ju många miljoner tankar som tillverkas varje år. Och det finns ett behov av att mäta det här med strömsnålhet, alltså 10 år någonting som man behöver ha i den här sensorn. Och det är där Acconairs teknik kommer in. Och man har tagit flera viktiga affärer under 2025. Ett genombrott under 2025. Definitivt inom level sensing. Och radarn är unik på det sättet. Den kan mäta väldigt nära vätskan. Det är få radars eller ingen annan som klarar det. Och den har den här låga strömförbrukningen. Så det blir lång batteritid. Och den är liten, billig och bra. Så det här har ju slagit mot flera kunder globalt i flera delar av världen. Så fantastisk framgång. Sen har vi automotive. Här har man ju haft design wins sen tidigare. Nu börjar det hända saker på riktigt. Och det här handlar både om kicksensor och det handlar om interior sensing framåt med A2 här då. Och sen har vi presence detection som man också har vunnit affärer kring att upptäcka närvaro så att lyset inte slocknar på toaletten och sådär. Men nu med den nya generationen med A2, den kommer med sån funktionalitet att TAMen ökar, total addressable market, alltså potentialen ökar signifikant. Det kommer in nya applikationsområden som den ska täcka. Ja, nu låter det som en säljare här. Jag ska inte vara bias i det här, utan jag ska ju ha en nykter syn på det här bolaget. Men jag tycker att det är bra med ett bolag som har begränsat antal produkter, men som kan appliceras i väldigt många olika områden. Det ökar ju sannolikheten att man lyckas på en eller flera ställen. Och det jag säger här är ju att automotive, där har man fart. Level sensing var större 2025 i omsättningen än automotive, fast automotive förväntas bli det största. Och alla andra områden, och det jag glömde säga var industri och automation. Det handlar mycket om produktionslinjer där man använder sensorer. Och med framtidens material så kan inte dagens teknik fånga det. Och den här radarn fångar saker som man inte kan se med befintlig teknik. Så här jobbar man med de som utvecklar produktionslinjer ute i industrin. Så att väldigt många spännande områden för en och samma teknologi. Och den här, oj vilken busy bild. Men det här är pressmeddelanden vi har sett under 2025. Och då kan vi ju se här att antalet pressmeddelanden med goda nyheter har ju ökat signifikant här i slutet på året. Och inom alla områden. I början av året, vi hade cargo tracking, vi hade nivåmätning, vi hade distributionsordrar,
Och sen började det komma mer kring bilindustrin. Vi kommer ihåg att vi hade ett väldigt dåligt Q2 med återhämtning i Q3. Och nu verkar det som att bilindustrin då är på väg att rampa upp. Samtidigt som nivåmätningen och närvarodetektering och så vidare också kommer med ett momentum. Och sen har jag lagt in lite de här röda siffrorna. Det är datumen när de här orderna förväntas skeppas. Det vill säga att det var inte datumet för pressreleasen som blir en order för det kvartalet. Utan då måste man förstå när de här landar. Och det kommer jag komma tillbaka till. En annan spaning, det är, jag pratade om den här stora mässan i USA när jag recenserade Smart Eye inför, som är ett annat av mina innehav, där de var i Las Vegas. Även Acconeer var i Las Vegas. Vi fick inte så mycket information från Acconeer kring det mer än ett LinkedIn-inlägg där man indikerar att man hade bra dialoger med partners och kunder. Så att det är mycket på gång. Men vi fick inte mycket mer än så. Och här ser vi också Alps Alpine som en stor tier 1-kreatör. Jag ska komma tillbaka till dem. Som hade en stor monter på den här mässan. Och det är ju jätteviktigt, Alps Alpine. Låt mig visa det alldeles strax. Sen börjar ju Acconeer att berätta mer och mer om var de har sina design wins i bilindustrin. Nu senast så var det en Toyota RAV4 här som kommer med radarsensorn för accesskontroll. Vi föranleds att tro att den senaste Volvon här nu som släpptes i januari också innehåller Acconeers teknologi. Och det vilket även Smart Eye har bekräftat att deras teknologi sitter i den. Så att det här är ju spännande med alla bilmodeller som kommer. Och här har man ju en jättefootprint då i Japan genom Alps Alpine. Så det här är ju kul att se. Och det här båda är gott. För när den väl är indesignad i en bil och bilen säljer över många år. En bilplattform kan leva i 10 år. Då blir det mycket volym över tid. Och prata lite om Alps Alpine. Det är ett stort bolag. Alltså vi pratar ju en omsättning på 60 miljarder om året. Och de har ju antalet produkter i sin portfölj 15 000 någonting. Och antalet av deras produkter som används i fordon upp till 10 000. Du ser här 28 000 anställda globalt. Och här är deras CEO. Och han uttalade sig här i början på januari. Och han pekade just, han nämner ju inte Acconeer. Men det är ju Acconeers produkt han pratar om. Så han säger i ett uttalande till marknaden när han pratade om mer än just det här. Han pratade om hur affären går. Men att en CEO, en vd för ett så stort bolag väljer att prata just om millimetervågssensorn i ett uttalande till marknaden. Det säger att det här är prioriterat. Och det han säger är att det är en lovande produkt för framtiden, den här millimetervågssensorn som börjar installeras i många fordonsmodeller. Utöver fordonsapplikationer används den även för hinderdetektering i jordbruksmaskiner, mänsklig detektering i luftkonditioneringsapparater och 3D-detektering för maskinsäkerhet. Produkten positioneras särskilt för tillämpningar där kameror inte kan användas av integritets- och säkerhetsskäl. Starkt uttalande skulle jag vilja säga. Och Alps Alpine då, men de äger ju över 13% av Acconeer. Så det vore ju konstigt om de inte skulle vilja säkerställa att den här produkten blir lyckosam. Eller tvärtom då, de har väl investerat för att de tycker att det här är en fantastisk produkt. Och därmed så ser de också potentialen. Det här tror jag marknaden, det här har gått under marknadens radar. Svenska marknaden har nog inte förstått det här. Så det jag ser i Acconeer och vägen mot toppen och den här gameplanen som Ted har haft är tummen upp. Och vi får det bekräftat i de här klippen. Men jag vill ju också se det bekräftat i rapporten och i vd-orden framåt givetvis. Och det var första området. Vi ska gå in på nästa. Min förväntan. Och förväntansbilder kommer ju också ifrån vad bolaget uttrycker. Så nu ska vi gå tillbaks lite till de här videoklippen som var tagna ur en kontext. Så att titta på hela, det är min uppmuntran. Men låt oss lyssna lite grann på vad Ted säger då om 2026. Och sen ska vi komma tillbaks till Q4 som då är 2025 fortfarande. 2026 kommer att bli ett väldigt, väldigt spännande år för Acconeer. Dels har vi den gamla affären som växer starkt. Jag gick igenom vissa av vertikalerna här. Och sen har vi några nya sensorer som kommer in i fordonsindustrin och kommer rampa upp i hög volym. Och de aggregerar sig ovanpå varandra.
Så det är ju samtidigt som vi då ska komma ut med algoritmer och mjukvarulösningar för alla de här vertikalerna med vår nya sensor. Samtidigt som vi kommer att bli en större leverantör i volym, i hårdvaruvolym. Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Acconeer på många fronter. Men jag är en vän av siffror, jag vill se det. Så då har jag tittat lite närmare på de här pressmeddelandena, vad som bolaget har kommunicerat, vilka volymer vi har, vad vi kan förvänta oss då inför till att börja med Q4 och även in i 2026. Så om vi tar den här bilden där vi hade alla pressmeddelanden och så försöker vi omsätta den till vad vi vet i termer av orderintäkter och lägger en tidslinje på det. Ja, det vi har ganska låg transparens kring, det är automotive. För där har man vunnit design wins och sen har man produkter som går in i produktion men där allt inte är pressreleaser i nära anslutning till när de volymerna faktiskt skeppas. Och det har vi sett under året att det har varit svårt därmed att lägga en prognos för den totala omsättningen för kvartalet. Men det vi får gå på, det är ju de pressreleaser som handlar om större ordrar. Nu kommunicerar ju bara bolaget enskilda ordrar med ett ordervärde över 1 miljon kronor. Sen har man en massa mindre ordrar. Och det kan vara många små ordrar som bygger upp mot en större omsättning. Men det vi vet om Q4, det är att på nivåmätning så har vi minst 4,2 miljoner. Och det är ju inte i det stora sammantaget mycket pengar. Utan det är ju den här grundläggande automotive. Samtidigt så vet vi att Ted har sagt att nivåmätning kommer att vara större än automotive under 2025. Och då blir man kanske lite orolig så här, att Q4 skulle vara ganska begränsad då i sina intäkter. Så jag tycker fortfarande att det är svårt att veta hur mycket som materialiseras. Men jag vet ju vad jag vill se. Vi hade i det svaga Q2 bara 10,5 miljoner kronor i omsättning. Sen hade vi i ett starkt Q3 16,5 miljoner i omsättning. Jag vill se 15 miljoner här i Q4. Och de säljer i dollar så det här blir ju inklusive valutaeffekten. Och sen har vi dessutom ett lågt jämförelsetal från förra året. Man gjorde bara 10,3 miljoner i Q4. Och då skulle det innebära att om de träffar de här 15 miljonerna, då blir det 46% tillväxt. Så det kan ju vara ett bra besked till marknaden då, om man lyckas infria det, att procentuell tillväxt är hög. Sen har ju jag också i min modell, jag har ju en modell för hur jag investerar, det vill säga vad är bolagsvärdet, hur mycket är kassan, hur utvecklar sig affären. Det är ju det jag bygger hela min analysmodell kring, att försöka koppla ihop finansiellt läge med kommersiellt läge och förstå värderingar i bolag och så vidare och göra en sammantagen analys av det. Och så utifrån det så riskjusterar jag i min portfölj hela tiden. Och det är de som är följare och de som är framförallt betalande följare, de är mycket mer engagerade i och vilja förstå det här, vilket jag tror också leder till bättre avkastning. Men i min egen riskmodell, då säger jag att jag vill se 39 miljoner kvar i kassan efter Q4 för att inte oroa mig kring den burn raten då. Men vad säger Ted om kassan? Vi har en kassa som vi värnar om och vi vill få kassan att räcka tills dess att vi genererar positivt kassaflöde. Så det betyder ju att vi fokuserar eller vi prioriterar starkt nu med vad vi satsar på för att säkra att kassan räcker till kassaflödespositivt. Bra där. Tack Ted. Då håller vi tummarna att jag känner mig lika trygg med det efter att ha sett Q4-rapporten. För det är fortfarande ett frågetecken som vi ska vara vaksamma på. Givetvis. Då kommer vi till den sista delen här som är bolagsvärdet. Och nu kommer jag att bjuda på den idag. Men skicka gärna ett frivilligbidrag eller bli premiumföljare. För jag tror att jag kommer att bryta mina videos i det här läget och bara ge
mina tankar kring värdering till betalande följare. Och det beror helt enkelt på att jag inte vill påverka andra än de som är helt införstådda med hur jag arbetar. Så att idag bjuder jag på det. Ja, mina bubbeldiagram, de är kärnan i hur jag jobbar med riskjusterad avkastning. Och jag pratar mycket om hypezonen, den här ute till vänster. Innan vi har positivt rörelseresultat, där vi har ett negativt kassaflöde, då är det farligt. Jag kallar det för hypezonen för jag ser ofta bolag som uppvärderas trots att de har väldigt mycket framför sig i förmågor som måste sättas på plats som är kostsamma innan man kan skörda frukten av det. Och då har jag också sett i fallet Acconer och i många andra bolag att är man för tidigt innan bolaget är kommersiellt redo att tjäna pengar, då kommer också stora fall i kurs och i bolagsvärde. Tittar man på Acconer 2022 där bolagsvärdet var över miljarden och sen hur det har sjunkit. När jag tog in caset, hade haft koll på det under en längre tid, ansåg att bolaget gick från hypezonen ner till att vara högt och till slut rimligt värderat, och då passade jag på under 2024 att kliva in i det här. Och med den kapitalisering som följde och med Alpine som en stor ägare i det här, så kände jag mig betydligt tryggare att investera. Sen vill ju jag ha asymmetri. Vad betyder det? Jag vill ha stor uppsida när jag handlar en aktie. Alltså att handla en aktie när alla andra redan har köpt den och den har gått upp massor och så tror man att den ska gå upp ännu mera. Ja, det har ju funkat i vissa bolag. Men där vill inte jag vara. Jag vill vara tidigt inne och jag vill skörda då den uppgången. Och det gör att den här modellen handlar om att inte vara för tidigt inne och inte heller vara för sent inne och ha en modell som stöttar det. Och det är precis så jag har jobbat i Acconer, och i Acconer har jag prickat. Jag har köpt på mig aktier i botten utifrån min modell och sen har jag använt då mina egna kurser och så vidare. Och jag ger inga rekommendationer. Jag sätter inte en kurs som är allmängiltig för alla. Jag gör det för mig själv. För att jag ska veta när jag ska trycka köp och när jag ska trycka sälj. Jag använder exakt samma modell i andra bolag där jag både har kommit in tidigt, där jag har tagit hem vinst för att jag ser att det har blivit övervärderat oavsett vad, och sen givetvis så följer jag och försöker förstå affären. Och i det här fallet tittar vi på min gräns för köpvärd. Den ligger på 700 miljoner kronor i börsvärde eller 9,60 i kurs. Och jag har satt en framtidskurs på 13,70, 1 miljard, där jag anser att bolaget i det intervallet är rätt värderat för stunden. Det betyder att om bolaget då går under 9,60, då ökar jag mitt innehav. Nu sitter jag med ett innehav jag är jättenöjd med. Vilket betyder att jag aktar mig för att öka även om nyheterna är goda. Jag måste då se att det här taktar med mindre risk i kassan och att intäkterna faktiskt kommer. Vilket vi har indikationer på. Men jag måste se det i rapporten innan jag höjer då min gräns för köpvärd. Är risken då att jag missar att köpa in mig? Ja, men då ska jag ha tagit tillräckligt stor stek redan här i tidigt skede för att känna mig nöjd med en uppvärdering. Sen har vi också den framtidskursen här. Ja, nu har ju inte bolaget gått över 13,70. Men man var uppe och sniffade på det. Man var uppe i nästan miljardvärdering här i slutet på 2025. Och då säger ju min modell, här är det, vi är högt värderade. Och mycket riktigt så har vi backat från den toppen. Så även här fungerar ju min modell i hur jag bygger mina tankar kring riskjusterad avkastning. Så nu när vi förväntar oss gå in i ett år med nollresultat ur ett EBIT-perspektiv, eller positivt till och med första positiva kassaflödeskvartalet under året som bolaget har som finansiellt mål, så är vi på väg ut på grönbete. Alltså när vi flyttar oss från den här hypezonen in i positivt rörelseresultat, då kan det ju hända saker med värderingen. Då kan den ju dra iväg ordentligt. Och är det så att det här bolaget nu börjar närma sig det, då kommer vi ha helt andra kurser tror jag framåt. Så att här kanske Q4 blir väldigt intressant att se momentumet. Sen vet vi att 2026 kommer att utvecklas väl utifrån det jag har presenterat som bolaget har delgett marknaden i pressreleaser och i momentum i affären. Så det ser ju väldigt lovande ut. Det är ju faktiskt en risk här att jag inte kommer kunna köpa fler aktier för att min modell säger att jag inte får det. Så vi får se.
Så den här fina uppvärderingen vi har fått innebär att asymmetrin, som jag kallar det för, den är ju borta för stunden. Bolaget är i min modell rätt värderat och därmed så är det bara rapporten som kan vara en trigger för att ändra mina indikationer. Rapporten kommer att avgöra om jag ändrar gränsen för köpvärd eller om jag ändrar framtidskursen. Och sen ligger vi kvar. Men som läget är nu, känner mig trygg med innehavet. Jag har kommit in billigt. Modellen fungerar och jag applicerar den i alla bolag. Så bli premiumföljare, förstå hur jag tänker och kanske vara med på fler sådana resor. Men Akoneresan vill jag definitivt vara med på. Men återigen, det här är den delen som jag kommer faktiskt lägga bakom betalvägg. Och bara för att motprestationen är att man är engagerad själv och förstår modellen. För om man bara hör om mina framtidskurser eller köpvärdskurser och inte förstår det, då tar man inte ansvar för sina egna investeringar. Och jag vill ha följare som tar ansvar. Det är så jag vill att det ska utvecklas nu framåt. Så där är vi. Låt oss avrunda. Som sagt, mycket spännande bolag och det ser ut att hända väldigt mycket nu då 2026. Så det ska bli kul att läsa rapporten, vd-orden och komma tillbaka och rapportera. Jag hoppas att vi ses då. Ha det så bra. Hej! Så 2026 så kommer det hända mycket grejer på Akoner på många fronter.